och välkomna tillbaka. Idag ska ni få följa med på någonting riktigt speciellt. Jag är så taggad. Det är nämligen så att imorgon, den 28 februari, så åker jag och Erik ner till Italien för att leta efter ett bröllopsställe. Så knäpp känsla. Vi ska titta på 4 olika locations och förhoppningsvis gillar vi ett av dem lite extra. Och så ska vi boka ett datum. Det känns så konstigt. Men jag är så taggad. Så därför står jag just nu i min garderob med mina skönaste mjukiskläder. Och Frank som hjälper till här och röjer i ett hörn. Och jag tänkte börja packa lite. Vi åker som sagt imorgon kväll. Men jag tänker att det är skönt att få det mesta gjort idag. Så vi sätter igång. Och sen ska ni få följa med på ett riktigt roligt bröllopsäventyr. Frank, är du redo? Ska det bli kul att gå på mamma och pappas bröllop? Ja, det är klart det ska. Du kan få härja hur mycket du vill. Då sätter vi igång med packningen. Jag glömde min käraste ägodel, min kamera i bilen. Så nu har jag sprungit och jag fick tillbaka den. Så skönt. Annars hade det inte blivit någon härlig video till er. God morgon! Vi sitter nu på Roms flygplats. Vi landade igår sent, så vi övernattade en natt på ett Airbnb-ställe. Och nu sitter vi där man hyr bil. Här är min lilla frukost, en Nutella muffin och Erik har beställt en macka med ost och skinka, eller hur? Och vi sitter här och väntar för att jag råkade boka vår hyrbil en dag fel. Så enligt bokningen skulle vi ha hämtat ut den igår, men det gick ju inte riktigt. Vi var i Stockholm då. Så nu måste vi sitta här och vänta i en halvtimme innan vi får hämta en annan bil som de lyckades lösa till oss. Vilket var jätteschysst, men lite segt var så vi får en mycket mindre bil än vad vi egentligen hade hyrt. Och ja, man får nöja sig helt enkelt. Och i morse så liftade vi, eller okej, vi liftade inte riktigt. Men vi fick skjuts till flygplatsen av några andra svenskar, så otippat. Och sen så glömde jag min kamera i deras bil, så jag fick springa tillbaka dit och hämta den. Tack och lov var den kvar. Men den här dagen har inte riktigt startat. Med andra ord, jag är helt jävla slut. Den här dagen har inte börjat på det bästa sättet. Men jag tänker så här att om en dag börjar dåligt så kan den ju bara bli bättre. Eller hur, älskling? Man måste tänka positivt. Nej, men nu måste jag hugga in på min frukost. Och sen förhoppningsvis får vi vår sketna hyrbil. Sådär ja, nu är vi på väg mot location nummer 1. Jag sa till er igår att vi skulle kolla på bröllopsställen i Toscana. Men det här stället ligger faktiskt i Umbria. Men på toskanska gränsen. Så nästan Toscana. Vi är framme om 47 minuter, säger min lilla GPS. Och ja, det blir vårt första ställe vi ska titta på. Så vi får helt enkelt se vad vi tycker. Vi ska kolla på 2 idag och 2 imorgon. Och vi hoppas ju som sagt på att vi kommer välja ett av de här ställena till vårt bröllop nästa år. Men vi får se. Är du taggad, älskling? Supertaggad. Är du? Ja, jag kör som en galning just nu. Oj, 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 här går det undan. Det är lite dåligt väder idag. Det är fortfarande varmt. Det är typ 17 grader ut just nu. Men imorgon har de satt sol hela dagen och 20 grader. Så det ska bli härligt. Och där är ställe nummer 1. Snart framme. Woo! Det ser magiskt ut i alla fall. Vi får se vad vi tycker när vi är där. Jag tror vi ska in där.
Jag ska kolla vad min GPS säger. Ja. Så där, nu är vi framme vid första locationen. Hittills, utan att ha sett någonting, så såg det väldigt, väldigt nice ut. Den har en fantastisk vy. Men som Erik sa i bilen, vi har ju faktiskt tre andra ställen att titta på. Så vi ska inte ta några förhastade beslut. Vad tycker du än så länge, älskling? Att det inte är ett känsla. Va? Inte? Nej. Det var synd. Jag tyckte det. Men alltså, jag tycker så här, det är inte jämföra med än så länge, men... Min känsla är bara så här att... Ja, det är bara magkänsla att så här, men vi kan inte finna det, liksom. Så här inne kan man alltså ha festen. Man får vara utomhus till 12:30. Och här får man alltså ha festen till typ 3. Nice. Wow, tänk att ha middagen här. Går och kika lite på rummen lite snabbt. De håller på att renovera så att det är inte helt klart än. Men det här är en av sviterna. Det här stället har... 27 rum, så ungefär 55 personer kan sova på plats. Yes, because it has a beautiful view. Yeah, and yeah, really amazing. Yeah, exactly. Så det här är bröllopssviten, så härligt. Ja, alltså det var inget fel på rummen. De var verkligen vanliga italienska rum. Italienska charmiga rum med världens utsikt. Tänk om man lägger på liksom så här, lite plusgrader, ännu mer plusgrader, lite sol, mindre dis. Då kommer det vara perfekt. Så nu fick vi lite fria händer att gå omkring själva. Så jag var här. Vi ville bara titta lite extra själva utan att någon pratar med oss. Och föreställa hur och var man skulle kunna ha festen och middagen och ceremonin och en brunch och allt sånt. Men hittills, jag gillar verkligen det här stället. Vin är helt fantastisk. Där man kan ha ceremonin är helt magiskt. Och rummen var ändå ganska fina. Så det här är fortfarande, sen är det såklart, vi har inte sett några andra ställen. Men än så länge är det här verkligen ett bra alternativ, tycker jag. Erik håller inte riktigt med mig, men jag tycker det. Här har vi poolområdet. Det är tyvärr låst. Nej, vänta, det är öppet. Woo! Här har vi poolområdet då. Vad tycker du, älskling? Mäh. Men du får ju utveckla lite mer. Men jo, men det är fint. Jag kan tänka mig att gifta mig här. Alltså... Kan du tänka dig säga ja till mig och min ring? Ja, men det spelar ingen roll om vi är i en jävla kartong och gifter oss. Ja, älskar du mig så mycket. Mm. Ja, älsklingen. Men det är inte wow liksom. Jag tycker så, jo, men det är fint. Det kan bli jättebra, men jag tror inte vi har sett det finaste än. Okej, då åker vi till destination nummer 2. Och här har vi location nummer 2. Dun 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 dun. Muffin 3 alltså. Det här gillar vi. Mm. Helt annan känsla. Vi är 10 minuter sena för att GPSen sa fel. Men jag tycker 10 minuter är ingenting. Vi är ju trots allt i Italien där alla är lite manjana manjana. Så jag tror det är lugnt. Men det... Är det där huset tror du? Cool things. Men det där såg finare ut. Vilken fråga är henne du? Vad är det som ligger där? Det där huset, kolla här. Nu är det här objektivt lite utzoomat. Men det ligger ett jättefint hus där uppe. Men frågan är ju, vi ska vänster. Ja, det kanske inte är det. Nej, det kanske inte var det här huset då. Nej, det var det inte. Oj, oj, oj. På äventyr på Toskanas landsbygd. Ska vi se om vi hittar då. Okej, här kommer världens skurva. Åh, vad gör? Åh, är du skön? Så alla sovrum ser olika ut, men här är ett exempel. Och ett superfint badrum. Med det bästa.
badkar. Så här finns pool nummer ett som är helt fantastisk. Och här skulle man kunna ha ceremonin. Kan ni se mig strutta ner här? Och så finns det en till liten pool längre upp som jag tänkte visa er lite snabbt. Passar in här riktigt bra, älskling. Tack. Okej, älskling. Efter att ha sett det här så är det här mycket bättre än nummer ett. Ja, det tycker jag. Eller hur? Men vi har två till att se imorgon. Japp. Yep. Men vad tycker du rent spontant? Jag menar att det här är supermysigt, lagom stort. Och att det var nice att det fanns så mycket olika venues. Alltså att man kan ha middagen där, ceremonin där. Mm. Man kan ha på massa olika ställen. Mm. Så vackert, verkligen. Det är väldigt mysigt, är det verkligen. Alltså att det är just det såhär, det är litet men ändå stort nog. Och alltså vin härifrån slår ju faktiskt den förra. Även om den också var sjuk. Nej, men som jag visade er så finns det en pool där rakt ner. Där man skulle kunna också ha ceremonin. Men här har vi en lite mindre pool. Som också kan vara så fin på sommaren. Här skulle man kunna ta en liten champagne. Mm. Så mysigt. Jag vet en kille som är så nöjd efter att ha besökt det här stället. En kille? Du! Ja. Du fick vinet! Ja. Vi fick deras egen producerade vin. Så jag vet någon som definitivt kommer vilja dricka det här ikväll när vi kommer fram till Siena. Där vårt nästa stopp är, vi har inga mer ställen att kolla på idag. Men vi ska åka till Siena som är typ en timme bort och sova där i natt och bara ha en härlig middag. Och jag är så matt just nu. Jag tror vi behöver stanna på vägen och köpa typ en energidryck och lite mat innan middagen. För jag kommer aldrig orka hålla mig till middagen. Och jag tror inte gubben här bredvid mig orkar heller. Den här damen som visade oss på det här stället, hon pratade så mycket och skulle visa så mycket bilder. Vilket jag uppskattar verkligen. Men jag känner mig helt slut efter att vi landade igår fett sent. Vi kom fram till vår lägenhet typ 00:30 och gick och la oss typ 01:00. Och sen gick vi upp i morse klockan 8:00. Så ja, som ni förstår, jag är lite trött. Så det ska bli härligt nu att åka mot vårt nästa stopp. Sova där i natt, ta en lugn middag och bara chilla. Vi kom nyss till vår Airbnb-lägenhet. Superfräsch. Faktiskt ganska stor. Vi bor 2 kilometer utanför Siena. För att Siena är lite som Visby. Att de har en ringmur runt staden. Och man får bara åka in där med bil om man har liksom, jag menar, ett speciellt tillstånd och att du bor liksom inne i Siena. Så vi valde ett ställe som ligger 2 kilometer utanför just för att vi ska kunna ha vår bil här. Men vi tänkte snart åka in och käka en liten middag och kanske strosa runt i butiker. Vi får se, vi har ingen aning om när butikerna stänger. Men enligt internet så stänger de 19.30 eller 19.45 och klockan är typ 17:15. Så om det stämmer så har vi lite tid och strosa omkring i alla fall. The sweetest red sheet I've ever seen. You stand beside me. Nu är det dags att gå och lägga sig. Klockan är 12 och imorgon ska vi titta på de sista två bröllopslocationen. Och jag hoppas att vi hittar det rätta imorgon. Vi gillade ju verkligen ställe nummer 2 idag, men det var lite, dels fanns det ingen backupplan ifall om det skulle vara dåligt väder, så man kunde inte vara inomhus ifall om det skulle regna, och det fanns egentligen inte tillräckligt många rum för våra gäster, men vi gillade ju verkligen det. Men de två ställena vi ska titta på imorgon har dels en inomhuslokal där man kan ha middag ifall det skulle regna eller vara kallt. Och de har också tillräckligt många rum för det antal gäster vi vill ha. Så vi hoppas att vi hittar det rätta imorgon. Och som jag sa innan så är jag så matt. Så jag gick in i min, ni vet, sån här hälsa-app man har på iPhone. Och jag förstår verkligen att jag är matt.
Vi har gått nästan en mil idag och vi har gått ungefär 25 våningar. Så det är verkligen inte konstigt att vi är slut. Och på köpet har jag fått äckligaste, köttigaste skalsåret ever på min lilltå. Jag varnar alla känsliga tittare att inte titta nu. Men för er som vill se så ska ni få se. Det är så äckligt och det gör så ont. Alltså jag kan knappt ha täcket på i sängen för att det bränner i min tå. Jag trodde på riktigt ett tag att den skulle ramla av då. Så här ser det ut. Jag kan inte gå så mycket närmare med objektivet. Ja, men ni ser. Och innan dess såg det ut så här. Jag har alltid tagit bort en bit hud för att det var så äckligt. Så här såg det ut innan. En riktigt vidrig. Men så har vi pratat om äckliga skavsår. Nu ska jag gå och lägga mig. Godnatt. God morgon! Dags för dag nummer 2 av location hunting i Toscana. Vi fick precis in vår frukost här på rummet. Och kolla här, värsta picknickkorgen. Här har man lite bröd, salt och peppar. Och så öppnar man här så har man bestick. Alltså så tjusig korg. Och sen om man öppnar här så har man frukosten. Ska vi duka upp den, älskling? Mm-hmm. Vart vill du äta? Vi kan sitta där. Okej, vad har vi fått här då? En liten brödkorg. En bruschetta. Oh, det här är min favorit. En varm choklad. Så nice. Espresso. Nutella. Marmelad. Och någonting mer. Det här är det bästa. Någon toast. Jävligt mycket bröd alltså. Vad är det här? Ah, det är min yoghurt med müsli. Ägg. Så nice. Och kolla vad vi är. Location nummer 3. Vädret idag är helt magiskt. Det är strålande sol. Det känns verkligen som vår. Det är så här krispig luft. Och typ 18 plus grader. Så det känns som att vi kommer tycka ställena idag är lite finare. Just i och med att så här solen ligger på. Och man kan föreställa sig lite mer hur de kommer se ut i maj nästa år. The sweetest red sheep I'd ever seen. You stand beside me. Ställen vi faktiskt har varit på har haft sjuka vyer hittills. Eller hur? Mm. Men det är fett nice med hela Infinity-poolen här nere. Mm. Som är täckt nu. Men den är, det tror jag kommer vara svinfett. Nu ska vi få se ett av rummen. Det ska bli väldigt spännande. Gud vad fint var inne så verkligen. Alltså det här är ju en annan nivå liksom. Ja, här är som jag får då, kan vi tillägga. Vi? Nej, man sover inte på mina bröllopet. Åh, herregud. Nej, det har man inte. Riktigt italienare. Väldigt så antikt, men väldigt vackert. Väldigt vackert, ja. Här är ett jättestort badrum. Och kolla utsikten här. Alltså, brutal. Kom inte badrummet, älskling. Det är helt magiskt. Jag tycker vårt hemma är sjukt, men det här är sinnessjukt. Badkaret är underbart. Kolla vad vackert. Oj. Det här badkaret är så nice. Här kan jag se mig ligga dagen innan bröllopet och bara chilla. This is beautiful. Thank you. Alltså hur nice är det här stället? Det är jävligt nice. Som du sa innan, det är liksom ett litet kliv uppåt. Men de är också fett mycket jobbigare än de andra ställena när det gäller mat, när det gäller alkohol och tider och lite sånt. Så man får nog ha med det i beräkningen. Men vi har ju ett ställe kvar att titta på
som vi ska åka till nu. Och vem vet, det kanske är det perfekta stället, eller så är det det här. Och nu är vi framme på sista destinationen. Erik sa att han redan är kär för att den här, liksom, vad säger man, gången? Säger man det på svenska? Entrén är så magisk. Och kolla landskapet. Oj, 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 det här var en riktig bumpy ride igen. Men det här är ju alldeles magiskt, alltså. Så många trappor som man kan gå här när man är full. Det är den stora frågan. Finns ju hiss. Ja, vad skönt. This is usually the area where you stay with your friends and your friends during the preparation. He's gonna be in another room usually. Förra stället hade ett sjukt badrum. Men det här är nog snäppet sjukare faktiskt. En spegel vid badkaret, det känns fett. Vad tycker du då, älskling? Alltså känslan här är magisk. Jag får en annan känsla i kroppen. Det andra kändes finare, rent så här exklusivt, mer alltså high-end. Arkitekturen typ var finare. Ja, men det här är mycket mer genuin, men... och så jävla vackert. Exakt, och det känns som att i min kropp säger att det är här jag ska gifta mig. Mm. Vad säger din kropp? Att vi kanske ska det. Vi kanske ska det. Där, nu ligger vi i sängen och vi är så trötta. Efter att vi tittade på sista bröllopslocationen så har vi bara ätit middag med min släkt. Och nu ligger vi i sängen som sagt och ska snart sova lite gott. Det har verkligen varit så utmattande att kolla på bröllopslocations. Jag kollade min sån här hälsa-app igen idag. Och idag hade vi gått typ över 25 våningar i trappor. Ja, och vi har gått typ 15 000 steg. Så med andra ord är vi väldigt trötta. De två locationen som vi såg idag är nog de två vi kommer välja mellan. Den första vi var på, Borgo Pignano, den var mycket mer... Hur ska man förklara det? Den var mycket mer lyxig. Verkligen så här supervacker. Vin var helt fantastisk. Det kändes lite som ett slott. Så verkligen så här ett bröllop som man ser på film. Men Landana, location nummer två vi var på idag. Den var också superfin. Också liksom lyxig för det är ett femstjärnigt hotell. Men den kändes liksom... hemtrevligare på något sätt. Det känns som att på det stället kan vi få en mycket roligare fest och vi har friheten att göra lite mer som vi vill. För den första alltså Borgo Pignano var mycket jobbigare med det. Jag menar att man inte riktigt kunde välja mat helt själv och man fick bara hålla på till en viss tid och lite sånt. De var liksom lite finare i kanten. Medan Landana var mycket mer såhär, ni får välja mat helt själva, ni kan hålla på till vilken tid ni vill. Alltså verkligen, där fick man helt fria händer. Så det känns som att man kanske hade fått ett roligare bröllop där. Men vill man ha ett fint bröllop så är ju Pignano bättre. Så just nu så velar vi lite mellan dem, eller hur älskling? Uh-huh. Vilken är din favorit? Landana. Är Landana din favorit? Mm. Varför då?
För att... Jag vet inte. Jag tycker att... den andra är lite för high-end. Liksom. Ja. Det blir lite för stelt.